Man åkte direkt av bi att kika fram bakom träd och se efter vem som kunde vara galen och plaska omkring i en sjö som tidigare på året. Med långsamma, tysta rörelser som kom fram bakom träd och försökte dölja sig så mycket hon kunde. Och hon fick syn på en man. En naken man. En naken. Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Det är idag söndag 28 juli, klockan är 11.45. Jag har stora nyheter att berätta för er, alltså hur mycket som helst stora nyheter, okej? Okay? Nej men vi kan börja bara med att det är jag sömn idag, jag är lite bakis. Eller inte jättemycket längre faktiskt, men typ precis när jag vaknade. Jag vaknade ändå vid 8.57. typ, tror jag. Så jag har varit vaken lite tag. Jag har legat och kollat på familjen Bridgerton på Netflix i soffan. Jag vet inte om ni hörde det, att jag lyssnar på böckerna också. Och jag lyssnar på böckerna innan jag kollar på serien. Men så att nu är jag på bok 3, men jag kollar på säsong 2 på tvn i själva tv-serien. Grejen var den att jag försökte kolla på den serien, men jag inte kom in i det riktigt typ, så jag tyckte typ den var tråkig och sånt. Sen blev jag rekommenderad böckerna, jag visste inte att det fanns böcker, och då tänkte jag att nej, men då ska jag fan ta och lyssna på böckerna först och sen kolla på serien, för det är ganska kul också då att se, kolla på någonting efter man har läst boken liksom. Så ja, så att jag gillar mina dagar, för att jag har konstant på den boken när jag gör någonting, så det är jätteskönt, jättekul. Ja, jag ska ta och platta mitt hår lite nu tänkte jag. Men det jag skulle säga var att jag har fått mens. Igen. Den är 2 veckor sen var den. Men förra gången var den 2 månader sen. Så att den har ju, jag har ju nu fått den av mig själv 3 gånger. Första gången tror jag dock att det var för att jag tog ett dagen efterpiller. Och det kan ju vara tack vare det där jävla dagen efterpillret jag tog. Som har gjort nu att jag då har fått tillbaka min mens och börjat bli regelbunden. För att grejen var den här om dagen, eller för nu i typ onsdags eller någonting, jag kommer inte ihåg vilken dag det var exakt. Att jag har lite ont i magen, typ, och jag bara, det kan, alltså det känns lite som mensvärk. Och sen så hade jag varit lite så här känslig också den veckan. Men det var dock ingenting jag typ funderade på att det skulle vara mensen faktiskt. Utan jag bara såhär, varför vaknar jag upp och är på sånt humör där jag bara typ började gråta för allting liksom igen. Men jag tänkte faktiskt inte på att förra gången det hände så fick jag mens. Dock sen då när jag började känna liksom att jag hade någonting, det liknade mens verkligen lite, då tänkte jag att okej, jag måste kolla när jag hade mens senast. För att jag hade för mig att jag kollade när det skulle vara en månad, och så var jag typ besviken på att ja, typ den kom inte då, typ såhär. Och så bara det är lite mer än 2 veckor sen som jag bör ha haft mens, för att då var det alltså typ nästan 7 veckor sedan jag hade mens. Ja, nej men typ så. Och så återigen, som sagt, besviken bara på liksom att ja, den kom inte liksom, typ så. Men morgonen efter, då vaknade jag liksom typ av att jag dels typ har mensvärk och jag har fått mens. Så då var jag verkligen bara, okej, då var det mensvärk igår. Och då var det därför jag var känslig häromdagen. Så att, och för mina bröstömma. Och mina, alltså under hela min tid, alla år när jag har haft mens, typ när jag har gått på p-piller, för jag har gått på p-piller sedan jag bara typ, alltså det jag fick mens. Ja. Så att då har jag aldrig liksom typ så här upplevt att alltså humöret har ändrats eller att jag har fått typ känsliga bröst eller liksom något sånt. Utan det har ju då kommit nu. Och det är ju nu första gången i hela mitt liv. Nej, inte under hela mitt liv. Men första gången på liksom hur många år som helst som jag får mens av mig själv. Annars har det ju varit på grund av för att jag tagit p-piller jag har fått mensen. Alltså så här, och för att jag typ har valt att nu ska jag ha mens, eller typ att jag har glömt ta p-piller och typ sån här grejer. Så det är lite kul och intressant, och det är ju bevis på att kroppen alltså typ funkar ju som den ska. Alltså så att det är väldigt, väldigt kul att höra, för att jag mår väldigt bra just nu med min kropp, och jag är väldigt hälsosam till skillnad från hur jag har varit tidigare. Så att det är inte typ, hur säger man, konstigt att den kommer nu. Jag får ju dock hur mycket kommentarer som helst, som typ dagligen, om att jag inte ser ut att må bra, att man ser på min kropp och mig att jag inte mår bra. Och det är tråkigt faktiskt, för att jag mår extremt bra. Sen nu har jag ju varit känslig, som sagt, men det har inte liksom varit någonting som har påverkat min vardag, utan det har ju bara snarare varit typ så, gud varför är jag så känslig, för gråter jag, men jag mår psykiskt bra när det kommer till mat och såna här grejer. Så mår jag, det är nästan helt bra från hur det har varit för några år sedan, där det har varit konstant ett helvete för mig med maten. Men det är lite, jag vet inte hur man ska säga,
Det är tråkigt typ att det är så kropps... att folk är så... säger man? Fan, jag vet inte vilket ord jag ska använda. Men typ ätstörningar sitter ju i huvudet och inte i hur ens kropp ser ut. Och det är tråkigt typ att när man går upp i vikt så får man inte kommentarer om liksom, gud, hur mår du typ? Utan snarare, du ser ut att må bra. Medan när man går ner i vikt så är det, får man hur mycket som helst om att man inte skulle må bra. Och ja, det är typ tråkigt typ bara. Men jag uppskattar ju dock att det finns så många som bryr sig om mig. Det är alltså verkligen ni, det som följer mig är så otroligt fina mot mig och det värmer verkligen att liksom ha så många som bryr sig om mig. Men jag kan verkligen försäkra er om att jag mår bättre än vad jag gjort på många, många år. Liksom. Så att, ja. Eller jag mår bra. Alltså jag mår extremt bra. Jag kan inte komma på någonting som är dåligt i mitt liv just nu. Så att, jag vill bara typ säga det. Det är också kul att få då, alltså det är som att få ett kvitto på att man tar hand om sin kropp genom att jag nu faktiskt har fått tillbaka min mens. Så att det är fett skönt. Bara. Och det här är någonting typ egentligen jag inte tänkte prata om just nu, utan jag tänkte göra en video där jag pratar mer om det här ingående och så. Men ja, för att det här är en vlogg bara. Jag ska bara få hänga med mig lite idag. Först tänkte jag typ att ja, det får bli en bakisvlogg typ så här. Men jag är ju inte så bakis idag. Så att jag har dock chillat lite, så att klockan är snart 12 och jag ska åka till kontoret en liten sväng tror jag. Jag måste bara kolla om mamma eller Johanna är där. För att sen ska jag åka och pierca mig nämligen. Åh, så gud, jag är så taggad på det här. Jag ska pierca naveln. Jag har haft navelpiercing förut. Och sen växte den igen efter min BBL. Jag var tvungen att ta ur min navelpiercing under operationen. Och sen efter operationen så var jag så svullen och grejer så att jag kunde inte ha den. Och då växte den igen liksom. Så att idag ska jag ta en ny. Och jag har ju velat ha en ny jättelänge. Men jag tyckte att det gjorde så fucking ont när jag gjorde den. Och jag har ju varit så rädd för att pierca mig. Inte vågat pierca mig någonting. Men nu har jag ju piercat mig hur mycket som helst. Och då tänker jag att men då kan ju inte naveln vara så illa ändå. Det är bara jag som typ har fått för mig att vara så illa. För det var ju verkligen... Annars hade jag ju bara tagit något hål i örat. Liksom när jag var jätteliten. Och sen var det ju navelpiercingen. Så att jag tyckte det läskigt. Jag har bara typ såhär snöat in mig på att det ska bara göra ont. Det gör ju knappast ondare än ögonbrynet, känner jag. Ögonbrynet sitter liksom precis på ögat. Medan naveln, alltså såhär, jag känner att jag klarar det här nu. Så att nu kör vi. Och vi får se om vi kan använda samma hål. Ja, nu ser inte mig. Men man ser ju tydligt vart den har suttit. Och jag vill ju typ täcka det. Så att, eller typ ha den i samma hål. Men jag förstår att man kanske inte kan det. För det blir väl ärrbildning där någonstans. Så att det kan ju vara... Ja, I don't know. Så vi får kolla på det. Och sen ska jag ta i örat. Jag ska då till Piercing by Jazz. Jag ska skriva hennes Instagram här. Jag har varit hos henne tidigare. Det var hon som tog ögonbrynet på mig och tog min konch här. Men jag vill ha här, alltså i den här lilla, den där vill jag ha. Och sen vill jag ha här, liksom i det här fliken typ. För då kan man sätta liksom där inne och så kan man ha som ett smycke som hänger ner som är jättefint som jag har sett. Så att ja, jag vill typ ta båda två. Eller om jag bara tar en. Ja, men vi får se. Mm. Så att det händer. Idag har vi någonting mer skånger som händer idag. Nej, typ inte. Jo, jag ska ladda upp min tävling. Min, den här... Au! Tack för 110 000 prenumerater. Den tävlingen idag. Så det är extremt taggad på. Men jag vet dock inte om den redan kommer vara avslutad när jag laddar upp den här bloggen. För att jag kommer ha tävlingen pågående i kanske typ 2 veckor. För jag vill ändå att många ska hinna delta, men jag vill liksom ändå inte att den ska liksom pågå hur länge som helst. Alltså det känns lite långdraget bara. Så 2 veckor tror jag blir bra. Och den här videon kommer upp, nu ska vi se, om typ 3. Nej, fy fan, så lång tid kan jag inte vänta med den här vloggen. Ja, men det kanske kommer ut då samma dag som den avslutas. Ja, det blir trist i så fall. I så fall kanske vi kan ha den pågående till imorgon ifall det är så att någon inte har... har missat att jag har den här tävlingen, så kan ni gå in och få en chans att delta nu. Så att gå in och delta i så fall, om den nu är kvar. Jag vet inte, det kan ju hända att jag... Nej, vet ni? Jag gör så. Vi avslutar den imorgon från när ni ser den här videon, så att då hinner ni verkligen gå in. Så gör vi. Så gå in och delta nu. Okej? Okay? Ja, jag ska ta och nu bara platta klart mitt hår här lite fort. Och så drar vi till kontoret. Outfit of the day.
Jag har precis varit ner och slängt soporna så jag är lite andfådd. Jag har sprungit i trappan. Men vi har i alla fall mitt det här Bratzlinnet. Sen har vi den här kjolen från Fersnova som jag beställde när jag skulle styla mamma. Men jag hade ju dock en baktanke att jag ville behålla den själv. Så, men så att här har vi den. Vi har mina Michael Kors ballerina. Och det här var Millie. Hej gumman. Ja, och sen nu. Alltså obligatoriskt när jag är bakis. Och ibland, även om inte jag är jättebakis, så är det bara vetskapen av att jag har druckit igår. Så känner jag typ att jag är tillåten att typ vara lite sjuk. Alltså fattar ni vad jag menar? Alltså typ att jag känner mig att jag har typ tillåtelse att vara lite lat. Eller liksom vad säger man? Alltså bara vara bakis typ, fast att jag egentligen inte mår så dåligt. Så kan jag bara typ så här unna mig när jag, dagen efter jag har druckit. För att jag tror att man behöver det ibland. Plus att jag dricker inte så ofta längre. Så att då blir det ju att jag saknar det, alltså typ så här, jag saknar inte att må dåligt, men jag kan sakna mina bakisdagar. För att jag hade ganska mysiga dagar. Typ bara vara med Millie och typ bara ta hand om mig själv lite. När jag förut då när jag drack mycket och sånt. Men nu dricker jag ju så sällan. Så att då blir det att jag inte får de här dagarna. Och då kan jag inte bilda att ha sådana dagar ändå. Men whatever. Så att vi har O'boy här har jag gjort. Med is. Alltså det här är, jag dricker alltid O'boy när jag är bakis. Alltså det är det jag cravar som mest när jag är bakis. Så att det har jag gjort och nu så ska vi, fast jag är inte jättebakis då, men jag vill ändå ha O'boy. Nu åker vi till kontoret. Ja! Nu kommer vi till någonting jobbigt. Nu varje gång jag ska köra min bil så måste vi ta min mobil här. Först trycker jag på skärmen här som ni inte ser. Och sen måste jag gå in på kameran. Och så måste jag scanna en QR-kod för att bevisa att det är jag som länkas sen till BMW-appen. Och så får jag bekräfta att det är jag som kör bilen. Annars ska jag typ inte pilla på någonting på skärmen. Alltså den är, jag kan liksom typ inte ens ändra fläkten. Ibland lyckas jag typ. Men den krånglar, jag får fucking panik. Och det är för att jag har en ny mobil. För att det som skedde nu för ett par veckor sedan var att jag glömde min mobil i en taxi. Ja. Jag och Evelyn hade varit på Strandbryggan och när vi ska åka hem, klockan var typ på 10-11 eller någonting. Jag ska gå hem och åka och typ bara fortsätta festa lite hemma hos mig. Liksom. Bara jag och Evelyn då. Tur att man inte hade med sig massa och skulle ha fest eller någonting. Precis när vi kliver ut ur taxin, vi kollar verkligen. Både jag och Evelyn kollar så att vi inte glömt någonting. Precis när han stänger dörrarna och han kör iväg så kollar jag i min väska och inser att min mobil. Då har jag glömt min mobil i taxin. Och Evelyn kan ju se i Life 360-app att jag åker iväg. Så att det var en lite halvjobbig kväll. Men om jag ska vara ärlig så typ kände jag att jag inte orkade bry mig. Så att jag var typ så här bara skitsamma. Det löser sig, jag får köpa en ny mobil eller så här whatever. Vi låter inte det här förstöra vår kväll. Nu går vi upp och har kul du och jag liksom och sånt här. Så vi hade ändå en bra kväll. Och så dagen efter så åkte jag och köpte en ny mobil då. Men jag tänkte liksom att jag kommer ju få tag på taxichauffören. För vi försökte också ringa till min mobil. Men kom aldrig fram. Alltså han svarade aldrig. Så att min mobil måste ha varit på alltså ljudlöst liksom. För vi ringde liksom hur många gånger som helst. Han svarade inte. Vi ringde dagen efter också. Han svarade inte och sån här. Men vi ser liksom att han åker runt med min mobil. Sen parkerade han över natten liksom. Och sen körde han runt dagen efter också. Och då hade jag i alla fall en ny mobil. Och jag kunde se vart min gamla var. Genom att hitta min iPhone och sånt. Så att jag bara får en idé. Jag bara, men gud, ska jag inte bara sätta mig i bilen och typ så här köra och leta reda på honom? För jag pallar inte vänta på ett så här Uber. För det var ju ändå en Uber-taxi. Att de ska typ så här svara mig och sånt. Jag bara, nej, jag vill ha min mobil nu. Alltså jag vill ha min gamla mobil. För då hade jag ju vissa grejer som inte hade säkerhetskopierat sen till min nya och såna grejer. Jag bara, men ni fattar, man vill bara ha sin mobil. Så att jag och Johanna tar och åker på jakt då efter honom. Gud, alltså det är så varmt, jag måste ta på Asia. Så, i alla fall. Så att jag och syrran då åker på jakt då efter honom. Och vi får tag i honom. Och han hade ingen aning om att min mobil låg där bak. Den låg liksom där bak och ringde. Men ja, så att han bara, gud vad sjukt, jag har kört så många. Du har verkligen haft tur, för att någon hade ju kunnat sno den eller vad som helst. Men den låg där på sättet. Ja, och jag fick alltså tillbaka den. Men det innebär ju nu då att jag fortfarande har en ny mobil. För det är klart så fan jag hellre har den här än min gamla. Så att nu har inte jag då orkat koppla då min nya mobil till mitt konto i bilen. Så därför måste jag logga in med QR-kod varje gång jag ska köra. Och det är jättejobbigt. Ibland kör jag då utan
att den slog in. Men då går det ibland liksom inte ens typ sätta på radio eller någonting, så jag får bara åka i tystnad liksom. Så. Så det är jobbigt. Vilken liten storytime ni fick där. Så hörni, jag är på kontoret, har varit här en liten stund. Jag ska vara hos piercingen klockan 14, så det är om 35 minuter. Tänkte bara gå ut och se om jag vill kissa. Bajsa in i åker. Här är Johanna också. Hej. Hur mår du efter igår? Ja, mår bra. När gick du och la dig? Alltså så tidigt. Alltså jag gick och la mig typ 11. Jag gick och la mig typ 9. Då är jag på väg. Hennes studio ligger i Älvsjö. Det tar 12 minuter att åka dit bara. Men jag är ändå i god tid. Klockan är nu 13.41. Jag ska vara där vid 14. Så det blir bra. Och fan, alltså man börjar bli lite alltså nervös nu. För jag tänkte verkligen att det var så läskigt att ta min hårpiercing. Alltså när jag väl gjorde den då. För när gjorde jag den? 2017? 2016? 2017 var det. Mm, 100%. Det att det var. Så att, men ja. Jag har mensvärk också. Alltså det är inte kul. Och så ska jag ta liksom... Nej, det känns fan, jag ser lite så här ut. Oh. Nästan halv illamående mensvärk och så ska jag pressa mig. Jag vet inte om det var jättebra dag egentligen att pressa mig på, men det kommer gå bra, det kommer gå bra. Klockan är 13.56 och jag är här. Det regnar lite nu, men det gör inget. Och så bara kolla så det betalar parkering det. Ja. Yeah. Jag ska göra rent markera först. Okej, ska jag sitta upp? Bra. Du kan stå. Ja, stå upp. Ja. Okej. Okay. Vi ska börja med naveln. Ja. Ja. Okej. Okay. Om du vänder dig hit. Mot mig, så. Men just det, jag tror att min navel är sned. Är inte där? Lite grann. Men för det är okej, okay. Vi kör ju på samma ja. Som tidigare. Just det, då spelar det ingen roll. Ja. Tyckte du om placeringen? Ja. Ja, men då. Den vill jag göra ingenting. Och där, nu har jag markerat ja. Den gamla. Det var bra. Nice. Så kan du lägga dig benet här och benet dit. Och jag har mensvärk också. Det kommer gå bra. Då är det inte så mycket. Okay. Men nu är det bättre. Men förut så hade jag ganska mycket mensvärk. Och då tänkte jag att det är ju typ nästan lite bra. För att då kanske det inte gör lite ont. Exakt. En bra punkt. Men det är ju bra att alltså. Ja, det är bra. Vill du att det ser till? Nej. Nej. Vi kör lite, tror jag. Vi kör, det blir bra. Och så försöker jag lägga ner armarna. Nu är det bara klämman. Sådär. Ska jag tänka på andra sidan. Vet du vad jag orkade göra? Jag behöver kolla i spegeln. Ja, oh, det ska du inte göra. Det ska du inte göra. Andra sidan. Bra. Så. Wow, shit. Är det bra? Är det klart? Det är klart. Åh, det är klart. Oh my god. Så, nu är den tillbaka. Yes. Äntligen. Jag som bara liksom haft ett hål. Ja, jag förstår. Eller inte ens ett hål. Wow, gud. Du är inte i det, så? Nej, det skulle jag inte säga. Kom och sakta. Jag ska bara fixa till mig lite. Nu är det tillbaka. Gud. Så. Wow. Så fint. Alltså, det är så fint. Shake. Wee. Den verkligen fattade, så nu är den komplett. Alltså, din navel är klar. Då ska jag bara fixa lite här. Nu känns det jätteenkelt. Alltså det är ja men vad bra. Vänta, hur, vad är men vad hade du ratat den från 1 till 10? Alltså kanske 7 tror jag. Mm. Och ögonbrynet var nog nästan samma. Okej. Okay. Typ den var inte värre. Alltså det var ju lite obehagligt. Nej, det är obehagligt för det är så nära ögat. Men där får det igenom ändå en 8. Okej. Ja, nu vi kör på armet. Och så väldigt ditåt med huvudet, så. Vill du att jag säger till? Nej. Bra jobbat. Slä. Jättebra. Ja. Super. Och andas djupt. Så. Nu ska... Skulle jag fortsätta andas? Ja, fortsätt andas. Nu känns det inte lika mycket. Men det är bara den här stenen som ska på och sen är du helt klar. Andas på. Men den där var ändå okej. Känns det okej? Ja, det här alltså, jag gjorde lite ont på ett annat sätt. Mm, exakt. Yes. Alltså nej, det här blev för bra. Oh my god. Wow. Shit, den är så fin. Är du nöjd? Ja, jätte. Den är så fin på öron också. Wow. Wow. Så fint. Det är så kul att smycka upp sig. Eller hur?
Så, vill du ha tillbaka den? Då är jag klar och wow, alltså det är helt sjukt, man får en sån kick liksom. Ja, nej, jag är så jävla nöjd. Alltså så fint med det smycket i örat. Så att jag körde ju då på den här uppe då och skippade den där avvaktade med lite. Och sen så har vi min avel. Alltså så jävla skönt att ha en, för det har varit så tråkigt varje gång jag kollar ner på den och bara har mitt gamla ruttna hål där typ. För att det har liksom inte sett nice ut, för det typ har fastnat som, ifall ni har haft navelpressing, eller det kanske är så även med andra pressingar. För nu när jag förklarade för henne så fattade hon ju exakt vad jag menar. Jag vet inte om det är smuts eller vad det är som fastnar i det gamla hålet, så att det blir som en pormask nästan som man typ så här kan trycka. Alltså det är jätteäckligt, så att ja, det har liksom inte varit så vackert. Men nu tog vi då i alltså exakt samma hål, och hon sa även att det kan göra att läkningen går fortare, för att det redan har varit ett läkt hål, så att det är mindre risk typ att det här kommer bli infekterat eller någonting typ. Eller kanske inte infekterat, jag menar, det är lätt. Jag tror att läkningsprocessen kan vara fortare, bättre. Alltså fattar ni vad jag menar? Ja. Så det var ju kul att höra i alla fall. Så att förhoppningsvis nu så kommer de här läka fort och bra. Så det blir kul. Men jag kommer verkligen ihåg från när jag hade gjort min navelpressing, hur liksom man slår i den hela tiden och såna här grejer. Och jag känner liksom nu bara mina byxor när jag böjer mig fram som stöter på den. Jag tänkte på förut idag när jag har kameran runt halsen, så slår den liksom mot min mage. Jag kommer säkert vakna flera gånger i natt av att jag typ slår i den i sömnen eller någonting. Men det är värt det. Alltså det är så jävla snyggt. Så att ja, nu åker vi tillbaka till kontoret. Ska jobba lite. Och sen har jag nu fått craving på sushi. Så att jag vill äta sushi. Och ni, alltså jag har ju sett, det har ju varit så, alla äter sushi saisho, känns det som. Så att nu har jag skrivit till dem och frågat om de vill göra, om jag kan få sushi av dem. Så jag bara, hej, kan jag få sushi? Nej, jag ska. Nej, men jag frågade dem om jag kunde få hämta sushi. Jag frågade alltså om de vill göra samarbete med mig. Men vill de inte det så åker jag och köper sushi därifrån. Köper alltså ändå. För att jag vill ha den här sushi burriton. Alltså den här friterade sushi rullen som folk äter. Alltså det ser så fucking gott ut, för jag älskar att fritera sushi. Och sen att äta den som en, alltså hela rullen, ser så jävla nice ut bara. Jag tycker verkligen det. Så att jag hade verkligen velat smaka det. Så att jag vill typ göra det idag. Jag tänker att det kan vara kul också då att göra det i vloggen. Så that's the plan for later. Klockan är nu 16:38. Jag och Milja är på väg till bilen. Vi ska nu åka till Sushi Saisho. Och köpa sushi helt enkelt. Jag la precis ut min tävling nu också. Och jag insåg att jag sa ju att jag skulle avsluta den. Jag kommer avsluta den imorgon från och med när den här videon liksom laddas upp. Men jag trodde typ att det skulle vara alltså om typ 2 veckor. Men den här videon kommer fan inte komma upp förrän om 3 veckor. Men det gör ingenting. Tävlingen får hålla på så länge helt enkelt. Det är ju bara bra, för jag vill ju att så många som möjligt ska hinna få chansen att delta såklart. Liksom. Men det är så kul för att det är så många som har deltagit redan. Och det är jag väl glad, alltså att den verkar vara uppskattad. Och den har ju varit väldigt efterfrågad. Liksom, jag har fått massa meddelanden. Så jag bara, när kommer tävlingen och sånt. För jag sa att det skulle komma den här veckan. Och idag är det ju söndag. Så att, och jag sa ju aldrig vilken dag den här veckan. För jag hade typ först tänkt att jag skulle lägga ut den lite tidigare den här veckan. Men sen bara typ söndag känns som en så bra tävlingsdag bara. Så att det fick bli så. Men nu åker vi till Sushi Saisho. Okej hörni, jag har nu fått maten. Alltså det ser så nice ut. Så att nu åker vi hem och så ska vi testa det här. Alltså, wow, wow, wow. Shit. Okej hörni, nu är jag hemma med sushin. Och alltså jag har ju då kört över lite gupp och sånt här, så att den har ju typ flugit runt. Vilket är tråkigt, för den var jättefin direkt när jag fick den. Men vi löste det här. Okej. Okay. Sen fick jag en cola. Sen har vi extra chilimajo. Och sen har vi massa soja. Och även pinnar. Och så fick jag även servetter. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16! Gud vad schysst! Jag tror att jag betalade för 12 bitar. Så att jag fick några extra. Alltså de var jättetrevliga där verkligen. Så det var jättekul. Så det här är nu
Nu ska vi se. Alltså jag måste typ lägga ut, jag vill ta en Instagram-bild så jag måste fixa det här så att det ser lite finare ut. Typ allting har liksom glidit åt ett håll. Men ja, så det här är 16 bitar då. Men vegetariska blandat nigiri. Och sen har vi då, jag har liksom fått specialbeställa. Inte helt specialbeställa kan man inte säga att den är. Det här är då, jag kan kolla upp vad den hette. Det var nämligen så att de har inte sushi burriton som vegetarisk. Så att det var ju jättetråkigt. Men vi löste det ändå. För att ni ser ju att jag har en rulle här liksom. Och då är det nämligen, den här heter Crunchy Vegan Heaven. Och det de har gjort då är att de inte har delat den. För den här är alltså egentligen delad. Men han delade inte den åt mig då. För att jag ville ha själva burriton liksom. Det var ju det jag ville testa. Så att så har jag gjort. Så att ifall ni liksom undrar varför ni inte hittar den här på menyn då, någon vegetarisk burrito, så är det alltså för att den inte finns där egentligen. Då jag har då bett om att inte dela den bara. Alltså ser ni liksom på det här. Wow. Var ska man börja? Okej, vänta, jag måste hämta en skål till soja. Vi kör ett decilitermått. Det blir väl perfekt att ha soja. Alltså vart ska man börja? Nej, vi måste ju börja med burriton för fan. Jag kommer bli så kladdig. Oj shit. Alltså titta på det här. Alltså det här ser så fucking gott ut. Jag känner inte att jag vill droppa den här i. Ska vi, nej vi tar så här. Vi tar lite mayo. Och så kletar vi på mayo. Och doppar i soja. Så. Fy fan vad gott det var. Alltså 10 av 10. Jag måste gå och tvätta mina händer nu. Nu testar vi lite av den andra. Sushin. Skärgräsallad. Alltså älskar skärgräsallad. Mm. Det här är guacamole tror jag att han sa. Vi droppade en lite chili mayo. Och så lite soja. Wow. Jättegott. Och så är det lite spicy. Jag älskar. Gud, den där var jättegod. 8 av 10 typ. Jag älskar ju tofu. Det här är typ en favorit. Ska vi smaka den? Mm. Och jag biter alltid i den, tar halva. Jag kan inte så trycka in 3 stycken på samma gång. Och det kommer jag inte ens försöka göra. Vi smakar på den här. Det här var portobello svamp med tryffel mayo. Så tryffelmajo ligger i mitten då också. Den här kanske frågan är om jag ska trycka in hela i munnen. Vi gör det. Och så droppar vi lite i soja. Mm. Mm. Wow. Alltså jättegod. Okej, vi kör ett till bett av burriton här. Ska vi testa doppa den i chilimajon? Alltså, nice. Okej. Alltså det här på en helt annan nivå alltså. Otroligt gott. Mm. Hej på er, klockan är nu 20:15 och jag ska gå hem och hänga tvätt. Jag måste ladda min telefon också. För jag tänkte snart gå ut på en promenad också med Millie. Och då vill jag ju lyssna på min ljudbok så att då måste vi ladda telefonen. Ja, alltså hatar förresten nu när jag har 15 att de har bytt alltså till USB-C. Skitjobbigt för att alla mina laddare jag har är ju den gamla. Och likadant i min bil är ju, har jag ju den gamla. Så när jag skulle stoppa in laddaren i mobilen för några dagar sedan i bilen. Så bara nej, det gick inte liksom. Och det är jobbigt bara att man måste. För jag, oj, man får ju en till den nya mobilen. Men jag vill ju ha laddare lite överallt. liksom och sånt. Så att nu har jag beställt massa nya laddare också. Vilket är nice, men jag förstår inte varför de byter. Jag ska hänga lite tvätt nu då. Och jag blev bara typ att fundera på om jag ska avsluta vloggen här. Jag tror typ att det blir en ganska lång vlogg ändå. Annars blir det typ ofta att jag kanske vloggar lite flera dagar här och där. Det var typ länge sedan jag gjorde så här en heldags vlogg. Jag minns inte när det var senast. Liksom. Jag tänker typ att det kändes bara typ skönt att ha så här, vlogga en dag. Annars kan jag typ så här, har jag ofta alltså typ en och en halv timmes material att sitta och redigera på och sånt. Jag tror liksom ändå att det här kommer bli en ganska lång vlogg. Och jag har typ inte så mycket mer att säga eller göra idag. Jag kommer typ bara ligga i soffan och kolla på familjen Bridgerton. Så att
vi kan väl typ säga tack så mycket för idag. Ja, hoppas att ni i alla fall tyckte den här vloggen var mysig och trevlig att kolla på. Hoppas att ni är nöjda. Jag är supernöjd i alla fall med mina nya piercingar. Och maten, jättegod sushin där. Och glöm inte nu att delta i tävlingen också om ni inte redan gjort det. För idag blir det då sista dagen att delta. Så att gå in och delta så att ni inte glömmer det. Och ja, annars får ni jättegärna bara kommentera, prenumerera och gilla videon. Så hörs vi i nästa video. Hej då!